Okej, nästa. Vi har ju Adar. Den här är ju 6 upphöjt till 2 är ju 36. Är därmed. Negativ 3 multiplicerar med negativ 3, därför är upphöjt till 3, det blir 9. Och sen har vi 81. Plus 81 där. 81. Upphöjt till 0,5, det är samma sak som en halv. Har vi, den här är ju 45. Är därmed 81 upphöjt till en halv. Det är ju 9 upphöjt till 2 upphöjt till en halv. Så den här är 1. Så är jag 45 plus 9. Då har vi 54. B. Den här är ju 0,5 upphöjt till 2 är ju, det här är utan min räknare, så 0,5 gånger 0,5 så har vi 0,25. Och den här är, jag skriver, jag kanske kan skriva allt så att ni ser det. Ja, kanske är bättre. Så har jag 0,5 multiplicerar med 0,5. Och därmed, den där är ju 1 genom 5 upphöjt till 2. Okej. Och sen 5 upphöjt till 0 är 1. Så 0,25 där plus 1 genom 25 plus 1. Så har vi 0,25. Om vi förlänger den här med 4 så får vi plus 4 av hundradelar plus 1. Så har vi 0,25 plus 0,04 plus 1. Så 0,29 blir 1,29. Se. Kan ta någon annan penna. Den är sannolika, men det är annan. Så har vi negativ 2 där, så har vi 1 genom 0, nej. Jag har räknat redan. 0,5 upphöjt till 2 plus 4 upphöjt till 1 upphöjt till negativ 2. Det betyder 4 upphöjt till negativ 2. Jag skriver på det sättet. Man multiplicerar exponenterna. Sen 0,36. 0,36 är ju samma sak som 0,6 multiplicerar 0,6. Det är ju 0,36 upphöjt till en halv, säger vi där. Så har vi 1 genom 0,25. Och därmed 1 genom 4 upphöjt till 2, därför det var negativ. Och därmed har vi 0,6 upphöjt till 2 upphöjt till en halv, som det blir 1 där då. Så har vi 0,6 bara där. Och sen har vi plus, aha, varför tog det så långt? Jag skriver det senare. Så den här, om vi förlänger med 4, så får vi 4 genom 1. Då har vi bara 4 där. Och sen har vi 16 delar där. Plus, det blir 1, 0,6 då. Och den här 1, 16 delar är ju 4 plus en sextondelare är 0,0625. Varför det? Jag skulle kunna berätta här på sidan här. Jag suddar bort sen. Om jag har inte plats. En fjärdedel är ju 0,25. Det vet ni redan. En åttondel är ju 0,125. Alltså 12,5. Och det betyder en sextondel är ju hälften av den. Så om vi dividerar den här med 2 så får vi 0,06. Och sen har vi 2 där. Och sen får vi 1. Så får vi den. Det är därför det. Plus 0,6. Och då blir det 4,6625. Okej. Och sen det, oj vad många blev, var det. Och det är negativt, så har vi 1 genom 10, subtraherar med 1 genom 2,5. Okej. Och sen adderar med 1 genom 0,1. Och den här blir 0,1, alltså en tiondel.
Om vi förlänger den här med 4 så får vi 4 tiondelar. Om vi förlänger den här med 10 så får vi 10 genom 1. Så är vi 0,1 så drar med 0,4 adderar med 10. Så har vi 10,1 subtraherar med 0,4 så lika med 9,7. Nu har vi E. En annan penna kanske. E. 10 multiplicerar med 0,1 upphöjt till 2. Det betyder 0,1 multiplicerar 0,1. Addera med 4 multiplicerar med 1 genom 5 upphöjt till 3. Så jag ska sudda bort den här nu. Därför jag får ingen plats, inte plats. Och sen har vi det nästa. Upphöjt till 0 så det blir 1 där. Okej. Okay. Så den här blir... Om jag skulle omvandla den, 10 multiplicerar, den här är en tiondel, multiplicerar med en tiondel, det betyder det. Okej, plus 4 genom 125 plus 1. Och den här blir 1, så har jag 0,1 bara då, 0,1. Plus om jag skulle förlänga den här med vad blir det, 8 då. Så får jag 32 genom 1000. Addera med 1. Så har jag nu 0,1 plus 0,123. 0,32 plus 1. Så har jag 1,132. Det är lite tillväxande. 125 gånger 8. Sexton. 20. Jo, det blir 1000. Precis. Okej. Då är det där svaret där. Okej. Så har vi F där nu då. Den här är ju 16. Upphöjt till en halv betyder det. Multiplicerar med 1 genom 2 upphöjt till 4. Det är ju. Multiplicerar med 0,1. Multiplicerar 0,1. Multiplicerar 0,1. Det betyder det. Och sen vi har ju 16 där. 4 upphöjt till 2 är 16. Okej. Okay. Men 16 upphöjt till en halv kan vi skriva 4 upphöjt till 2. Upphöjt till en halv. Och den här blir 16. 2 upphöjt till 4 är 16. Och den här har vi en tiondel. Multiplicerar med en tiondel. Multiplicerar med en tiondel. Multiplicerar med 16. Så ser du att den här är 1. Okay. 16 där ytterligaren och 16 nämnaren, det blir 1. Och den här blir 1 också. Så har vi 4 där. Och den här är 10 gånger 10 gånger 10 tusen. Alltså 1000 menade jag då. För vi 0,004.